jag gjorde det här. Oj. Du ser jättetrött. Okej. Är du redo? Ja. Nu vågar man göra. Nej, eller vänta. Ja, den är loading. Loading. Jag fryser. Inte jag. Min jag har halsduk. Vill du ha min halsduk? Jag gör det som en David. Nej. I halsduken. Alla klagar på det där också. För vin. Så nu, vänta, vad skulle vi göra först? Ner i källaren. Nej, och hämta... du ska... upp. Och hämta den där walkie-talkien. Ja, walkie-talkien. Sen ska vi ner i källaren. Så hittar vi den där walkie-talkien där nere. Eller jag babymonitor. Och sen... ska vi ner dit till kistan där. Mm. Sen ska vi till källaren igen. Då märker vi att kistan är öppen. Ta nyckeln, då kommer vi bli jagade av henne. Och sen ska vi till kistan, sen vet vi inte vad som händer med. Jag hoppas det blir såhär fett läskigt. Det är så ljud. Is someone here? Yes. Of course. Mm. Är det en tant med klackar som går? Mm. Kolla, det låter som någon går med klackar. Fast det är ju du. Du är en tjej, du måste backa lite. Backa. Jaha, den bara laggar lite. Jag skulle aldrig klara att bo i det huset. Nej, men vi ska slå upp dörren nu. Eller hur? Ja. Ja. Just det. Oh my god. Som tycker jag det. Det ser ut som cigarett. Alltså en sån där blå. Som Augustus sa. Tycker inte du ser ut som det? Jo. Det ser ut som en liten så här. Sen sticker en cigarett ute. Och sen nu ska vi ner i källaren. Mm. In the cellar. In the cellar we dance along to the night. Watch. Nej, det var inte. Inte. Jag sluta! Så säger de det till oss också. Det har inte jag hört. Du hörde inte för. Nu säger de ju att vi ska vara bra. Downstairs. Nej. Jag vill att du ska komma ner och titta på när hon sover. Ja. Mm. Fast det var ju... alltså, första gången vi ser henne, då blev vi rädda. Sen andra gången såg vi fötterna precis när Rasmus där. Mm. Kom... vänta, vart ska jag nu? Där. Se nu. Oh! Ah! Vad gör du? Men ja, det var läskigt för att hon, det var, vi hade tagit nyckeln och så skulle vi tillbaka någonstans. Mm. Och så säger han, Rasmus, kan du ta över? Och precis när han tar datorn så ser man två fötter komma gåendes mot oss. Och så bara, oh my god. Nej, jo det är det. Och så läser jag lappen. Eyes, don't look at it, eyes. Eller har man en sticka? Alltså dit. Så. Men då gick inte. Här skulle jag inte göra. Nu ska jag bara ut. Nu ska du ut. Nu ska du upp för trappen och så kommer du möta honom. Förstår du? I don't wanna see you. Nej, I don't wanna see you. Thank you. Don't go. Don't go, men shut. Stay with me. Oh my god. Det don't go, save you. Det låter ju ganska gulligt ändå. Gå inte, stanna med mig. Sluta, jag vill inte. What's going on? Come to me. Nej, men du ska... jag vill inte se henne. Sluta, hon kommer bort nu. Ja. Men sluta med det. Men nu ska jag ner. Nej, jo, du ska ner dit. Fast tänk om hon egentligen är där. Förut när du gick runt så blev det så ljuset, du vet. När du gick in här. Men... jag tänker, tänk om hon är där inne, bara att du gick runt så mycket så att vi inte märkte henne. Ja. Men vad gör jag här egentligen? Jag ska ju ner och hämta nyckeln nu. Oh my god, oh my god. Såg du henne? Jag tror det. Är hon där? Jag tror det. Kan du... nej, men nej, nej!
Vart är hon? Jag vet inte. Gå bara runt typ såhär 100 år. Men sluta, jag vill inte se. Det där var lite där är dörren. Och nu ska vi ner i källaren med nyckeln. Så måste du ta dig därifrån snabbt. För jag vet inte vad som händer efter källaren nu. Vart är ner igen? Ja, det är då hon kommer upp. Ja, jag vill inte. Jag känner jättebra. Och det är du som spelar så måste vara det värre. Mm. Vänta. Åh, källaren. Är du redo? Mm. Är du redo? Mm. Jag är här med dig. Josefina också. Hon är inte så social, men hon är här. Vi ska ta nyckeln och så ska vi bara dra. Vi ska, jag kan vägen så jag ser vänster, höger och sånt där. Ja. Vad är sånt där? Där. Just det. Är du redo? Och nu är kistan öppen. Du tar nyckeln. Nej. No, I don't take it. Så. Är du redo? Mm. Nej. Men nu stopp. Nej. Va? Det går inte. Nej, men det landar. Oh my god. Okej, sen ska du... Jag tittar ner på golvet. Du måste ju se. Nej, ditåt fel håll. Men vad gör du? Vad gör du? Du ska dit. Du ska tillbaka. Men jag vill inte! Gå framåt. Gå bara framåt. Oh, och sen går du ditåt. God. Och sen in där. Men... Och sen ditåt. Sen... Flytta på dig! Jag kan inte! Och sen ditåt. Sen... Flytta på dig! Jag kan inte! Det gick inte att gå förbi henne. Nej, vad fan? Vad teleporteras fram det? Vad fan? Jag typ alldeles varm. Så äcklig var. Nej, hon är inte äcklig, men det är liksom bara att hon kommer upp. Så man bara, ja, det, men det liksom jag såg bara att det hade varit läskigt om det kom upp en blomma bara mitt på skärmen. Så att jag tror vi skulle hoppa till honom bara. Jag skulle ha fått så. Vänta, vart är jag nu? Vart går du någonstans? Jag vet inte. Du gick ju på en andra tappen, men visst, du kan gå och beta lite. Vad kommer det ifrån? Det kommer från... Många är jag vilse. Nu är jag vilse. Vad är man... Ska vi slå upp dörren först, alltså? Ja. Dörren, ditåt. Men bakåt. Det är där. Sen ska vi gå framåt. Sen där. Josefin, vill du göra det? Nej. Men du måste trycka på den först. Och sen kan vi trycka på space. Håll in den så är det typ helt. Och sen släpper jag. Ja. Men nej. Nu kanske måste ändra längre bak. Yeah. Baby monitor. Nej, men där. Just det, nu ska vi. Men hur gör vi när det är källaren då? Jag vet inte, vi måste ju därifrån. Ja. Men ska vi göra... Hon kommer ju ner från trappen då, alltså. För det var ju därifrån hon kom förut. Mm. När Rasmus dog. Jag vill inte gå in i något konstigt rum. Nej, för då fastnar vi. Yes, jag är på väg, lilla kärn. Ja. Vänta. Och sen när vi är där nere, ska vi liksom göra så att vi står och tittar på ingången där hon kommer ner. Och så ser vi när hon kommer mot oss. Och så får vi en grundpelare och så springer vi förbi den för trappan och sticker. Det är så enkelt. Ja, men tänk om hon kommer förfölja oss typ hela tiden. Så. Hon kommer säkert göra så att hon förföljer oss här. Hela tiden. Hej då, Josefin. Säg till Therese att vi kommer strax. Mm, vi är upptagna. Ja, vi är upptagna. Vi är på upptäcksfärd. Där, i YouTube. Ja. Sen där. Men lappen. Okej, lappen. Nej, men jag tror jag måste... Det är ju... Tänk om det inte händer, men... Ja. Jag tänker, tänk om det inte händer någonting även om man läser lappen eller inte. Tror lappen är bara till? Nej. Nej, det är när jag är på väg därifrån då tappar jag lappen. Vart är du nu? Nej, vart är du? Där. Kolla där. Nej, var fan är den någonstans? Oh, gå bara framåt här. Vad fan är det?
vet okej, inte. Vänder jag. Och sen går jag bara rakt hitåt. Och så kollar. Och sen där. Nu kommer det. Nu kommer vi se en försiktig. Undrar om man skulle stanna kvar där om vi hade gått. Eller stannat. Om hon hade kommit och döda oss. Nu tittar du ner för? För jag vill inte se henne. She's coming. She's coming. She's coming. Nu måste jag ta. Varför är du sådär för? Vänta, vänta, vänta. Ska man inte bara se fötterna på henne? Nej, inte på den här sidan. Mm. Vänta, vart ska jag nu? Jo, du ska ner där. Det är nu vi ska gå in i det rummet igen. Nej, varför måste vi in i rummet? Jag fattar inte. Nej, men det är bara en sak vi ska göra för att... Ja, så Oh my god! Okej, så du såg det där på riktigt förut. Okej, vi måste sluta nu. Du, vi måste klara det här. Vänta!